12-17. 12 ton i lastkapacitet och 17 kubik. Det är den näst minsta volymvagnen. Vi har 4 mm stål i sida och 6 i botten. För det finns andra tillval att välja till. Hardox och strength stål. En vagn som är bra för spannmålstömning, alltså trösktömning, djupströbädd och potatis. Den här vagnen är lite extra utrustad. Den har ett siktglas i fronten. Frampå finns även en rejäl stege för att kunna klättra i och ur vagnen om man så behöver. En upphängning för slangarna så att man har ordning på dem efter man har dragit ur dem ur traktorn. Hänger man dem där slipper de hänga i skiten på backen. Vi har flera bakluckor att välja mellan. En standard är vanlig topphängd. Men här har vi då utrustat den med en hydraulisk baklucka. Man styr den inifrån med en dubbelverkande funktion. Även spannmålslucka på den här. Låsning på den. Fäller man upp. Går in och tippar. Går även ha lite öppet. Den stora luckan och tippa. Om man har en större fack i golvet.